Jag är ett barn som överlevde förintelsen. Detta ljus tände jag för 1,5 miljoner barn som mördades under förintelsen. Jag tänder detta ljus till minne av min morfars faster Sara och hennes mamma Sima Rifka som dog i Warszawas getto. Jag tänder detta ljus till minne av dem i min släkt som gick bort i förintelsen. Jag tänder detta ljus till minne av mammas, morfar Ludvig och farmor Rosmarie. Jag tänder detta ljus till minne av min mormors familj, min släkt och alla de andra som mördades i Polarstogen utanför Vilnius. Min älskade mormor Tamara Nussbaum sitter här med oss idag. Jag tänder detta ljus till minne av min far som mördades i Warszawa efter han flydde från ghetto och de andra ur min familj som försvann i gaskamrar i Treblinka. Eders Majestät, statsminister Stefan Löfven och medlemmar av Sveriges regering och riksdag, excellences, men främst kära överlevande. Utan ert mod och era vittnesmål hade förintelsens fasor enbart varit detaljer i historieböckerna. Genom er kamp visar ni tydligt att det judiska folket lever. Am Yisrael Chai. Kära vänner, vi har precis avslutat Shabbat och en ny judisk vecka har påbörjats. 6 dagars arbete följs av en dags vila. Mer än judarna hållit sabbaten, har sabbaten hållit judarna, sägs det. I Toran åläggs vi att minnas Zachor och att slå vakt om Shamor. Samtidigt sägs det Shamor ve Zachor bedibur echad. Att minnas och slå vakt om är 2 sidor av samma mynt. Och vi judar, vi är väldigt duktiga på att minnas. För exakt en vecka sedan, på exakt den här platsen där jag står just nu, gifte sig 2 av mina nära vänner. När ceremonin var till ända krossades ett glas för att minnas det förstörda templet i Jerusalem och allt det hemska som drabbat det judiska folket sedan dess. Så blir minnet till en del av vår tradition. Att minnas är viktigt. Idag minns vi och hedrar minnet av de 6 miljoner judar, bland dem 1,5 miljoner barn och de miljoner romer, homosexuella och oliktänkande som brutalt mördades av de tyska nazisterna och deras medhjälpare. Vi ska också vårda minnet
av alla de överlevande som inte längre finns med oss, men som levde sina liv märkta av de fasor de utsattes för i sin ungdom. Fasor som alltjämt påverkar det judiska folket. Kära vänner, att minnas och att påminnas är en förutsättning för att förintelsen inte ska förpassas till historieböckerna. Vi måste alla höja våra röster när nazister tillåts demonstrera i full mundering på Yom Kippur i närheten av Göteborgs synagoga. När judiska föreningen i Umeå inte törs vara kvar i sin lokal efter hot från nazister. När molotovcocktails kastas mot synagogor och begravningsplatser. Eller när dödshot mot judar skanderas öppet på allmän plats. Då är det allas vår skyldighet att säga ifrån och markera att här går en gräns. Så slår vi vakt om förintelsen och dess offer. För vi judar, vi vet allt för väl vad hat och hot mot oss kan leda till. Precis som kanariefågeln i gruvan är antisemitismen, oavsett var den här antisemitismen kommer ifrån, ett första tydligt tecken på att något inte står rätt till i ett samhälle. Det glädjer mig därför att regeringen har tagit initiativ till ett antal åtgärder som jag tror är helt nödvändiga. Ökat säkerhetsbidrag till de judiska församlingarna, finansiering av skolresor till dödsläger och planering av en internationell konferens år 2020, 20 år efter den förra internationella konferensen om förintelsen. Frågor om antisemitism måste vara en obligatorisk del av utbildning av såväl barn och ungdomar som av nyanlända. När sabbaten avslutas och vi ska ge oss ut i vardagen önskar vi varandra Shavua Tov. God vecka. Låt oss alla arbeta för att inte bara den kommande veckan utan även den kommande månaden och det kommande året ska vara fyllda av godhet och medmänsklighet. Shavua Tov och hjärtligt välkomna till vår vackra synagoga och till den här ceremonin. Tack så mycket. Jag har nu den stora äran att få välkomna upp föreningen Förintelsens överlevandes ordförande Livia Frenkel. Lite vatten. Ers Majestät, professor Yehuda Bauer, statsminister, Your Excellencies och kära, kära vänner. Den 27 januari 1945 befriades Auschwitz av sovjetiska trupper. Detta var det första lägret som befriades och en klentrogen omvärld började bli varse av de fasor som Hitlers krig innebar. Hitler inte bara hotade utan även genomförde ett judefritt Judenrein i Europa. Hitlers regering har lyckats att under andra världskriget mörda 6 miljoner judar, varav 1,5 miljoner småbarn, 500 000 romer och cirka och för, samt andra för de misshagliga individer. Den sovjetiska befrielsearmén möttes av ett läge som blev förstört, dock spåren skulle undanröjas minutiöst. Men det lyckades inte helt, en gaskammare och ett krematorium förblev intakt. Dessa kan man idag besöka om man åker till Auschwitz som är ett museum. Ett fåtal fångar påträffades också som kunde berätta om befriade om lägrets funktioner. Jag står här idag som ett av de sista vittnen som upplevde och kan berätta om det fasansfulla som försiggick i Auschwitz. Det vill säga hur Hitler lyckades genomföra det ändlösa om det judefrågan, det vill säga den slutliga lösningen av judefrågan. Detta genom etnisk rensning enligt löpande bandmetoden. Människorna in, askan ut. På våren 1944 påbörjades de ungerska judarnas deportation. Hitler skulle snabbt hinna med att mörda de 800 000 judarna i landet innan han förlorade kriget.
Mördandet påbörjades på landsbygden. Dess 400 000 invånare lyckades att förinta under 59 dagar. Det krävdes alltså inte ens fulla 2 månader. SS-kåren var fruktansvärt effektiv, men det hade bra hjälp av befolkningen också. Jag med min familj var med den första transporten som lämnade Ungern i maj 1944. Minnena drabbar mig. Det fruktansvärda 3 dagars tågresan, törsten som plågade oss, brist på luft. Ankomsten till slutstationen var en befrielse, även fast man fruktade det som komma skulle. Vi blev genast åtskilda av föräldrarna. Dr. Josef Mengele, självaste dödsängeln, utförde selektionen. Han skickade mor i döden. Far skildes från oss vid tidigare tillfälle. Min syster och jag skulle leva ett tag till. Natten mellan 17 och 18 maj 1944 mördades mina föräldrar. Mors sista ord, ta hand om varandra flickor, ekar fortfarande i mina öron. Efter 6 fasansfulla veckor blev vi selekterade och fördes till slavarbete till Hamburg. Vad som sedan hände var ett års lidande i diverse arbetsläger. Jag minns det våldsamma, allt överskuggande känslan av hunger, drömmen om att någonsin kunna äta sig mätt igen. Jag minns de allierades bomber som föll omkring oss och en önskan om att bli träffad så man ska slippa vidare lidanden. Jag minns kölden som plågade våra arma kroppar kvällarna när vi fick krypa till kojs och med en tunn filt som lindrade kylan något. Och återigen den fruktansvärda naggande hungern som överträffade allt annat. I början av 1945 upplöstes vårt arbetsläger och vi fördes till Bergen-Belsen där vi befriades av den sovjetiska, av brittiska armén. Vad som sedan följde var det kaos och stora mått. Ett par månader senare satt vi, min syster och jag, på en vit båt med rött kors på taket och på sidorna med namnet Rönnskär på väg till ett land som heter Sverige. Och sedan hamnade vi i en stad som heter Stockholm. I Sverige trodde vi att ha funnit någon slags trygghet som man kan bygga ett nytt liv på. Här var människorna hela och rena, staden var också hel och ren och antisemitismen var död och begraven, trodde vi. Och sedan 1948, när judarna fick sin egen stat Israel, fanns ingen hejd på framtidstron. Även vi hade vissa planer på att emigrera, men det blev inte av olika skäl, tyvärr. Det nya året 2018 har just börjat och jag vågar inte titta in i framtidskulan. Men den tilltagande antisemitismen och växande högervänsterextremismen ute i världen fruktar jag det kommande året. Terrorn har nått även det avlägsna lilla landet Sverige och antisemitismen drabbar oss intensivare än att vi någonsin kunnat ana. Attacken mot synagogan i Sverige, branden på judiska begravningsplatsen i Sverige. Vad är det som händer och hur länge ska detta fortsätta? Vad folket inte förstår är att antisemitismen inte är judarnas problem. Det är ett bevis på att samhället krackelerar. Åtgärder man det inte snarast får man enorma problem framöver. Idag, 23 år efter vår ankomst till Sverige, har både min syster och jag stora familjer. Fruktan drabbar mig. Vad är det för samhälle vi lämnar efter oss till våra barnbarnsbarn? Ska de inte våga visa sin identitet? Blir de tvungna att gömma smycket med Davidstjärnan under sina tröjan? Eller, och hemska tankar, de kanske överger helt sin identitet och glömmer sitt judiska ursprung. Möjligen blir detta slutet på judiskt liv i Europa. Och jag märker nu att tonen blir alltför pessimistisk.
Men låt oss ändå hoppas att det finns en liten ljusning, att människor har lärt av historien och inser att vi är alla lika och rasismen och hatet kan bara sluta med katastrof. Ändå tror jag på mänskligheten. Jag slutar med mitt tal och utan att vara alltför dramatisk vill jag säga att det är sista gången jag står här och talar inför er. Åren tar ut sig rätt, men jag hoppas på ungdomarna som kommer att föra stafetten vidare och se till att vi inte blir bortglömda samt fortsätter vårt viktiga arbete att bekämpa antisemitism och rasism. Tack för mig. Så verkligen gjort sig förtjänt av detta. Gunnar Hökmark trädde fram och ta emot denna utmärkelse med motiveringen. Få som du har under det gångna året engagerat sig för judiska folket så som du. Varsågod och kristendet. Tack så hemskt mycket. Ers majestät, herr statsminister, övriga företrädare för regeringen och riksdagen, mina damer och herrar och kära överlevande. Det är fantastiskt att vara här. Det är fantastiskt att få en utmärkelse som denna. Den lägger jag väldigt stolt till mitt hjärta och framöver i min politiska gärning. Men jag vill gärna till er överlevande säga någonting om hur mycket ni betyder. Ni är överlevande i ordets konkreta betydelse, men ni är också överlevare i den ädlaste bemärkelsen. Den mest brutala önskans idé besegrades genom er överlevnad, genom att ni kunde föra vidare kunskapen, historien och verkligheten och genom att ni är här idag. Förintelsen, dess offer och denna dag påminner om en enkel men brutal sanning. Antisemitismen stanna inte vid rasismens inskränkta dumheter och förakt som söndrar samhällen och skapar hat. Antisemitismen går bortom detta. Det handlar om mer än förakt för en grupp av människor. Den handlar om att ifrågasätta och upphäva rätten till människors liv. Därmed är den ett hot mot hela det civiliserade samhällets allra mest grundläggande respekt för människan, för dess rättigheter och våra liv. Allas våra liv. Ni, kära överlevande, manifesterar var och en det starkaste som kan finnas i oss alla. Det är er vi vill hedra och minnas. Minnas för att försöka förstå och för att ständigt hindra att människor på nytt bildar vansinneskollektiv. Men ni är också en påminnelse om att vi varje dag måste vinna mänskligheten. När jag var i Auschwitz för några år sedan berättade en kvinnlig överlevande något jag aldrig kommer att glömma.
Hon berättade att hon som 10-årig flicka på vintern i iskall kyla skulle gå över det diken av träck som delade in läget med kanalen. Och när hon gick över en spång var det 2 lägervakter som bara för att de tyckte det var roligt puttade i henne i diket, i träcket, i 10-graders kylan. Som hon sa, det hade inte de behövt göra. Hon kunde drunknat där, hon kunde ha förfrusit. Men en äldre fånge hoppade i och lyfte upp henne. Han kunde ha blivit skjuten, fått lunginflammation eller förfrusit. Men han hoppade i och räddade hennes liv. Som hon sa, det hade inte hon behövt göra, han behövt göra. Inget gör mig så medveten om människans val som dessa ord från henne. De hade inte behövt putta i henne. Han hade inte behövt riskera sitt liv för att rädda henne. Men de gjorde det, och han gjorde det, och hon överlevde. Nu står vi här 2018 i en tid som vi trodde skulle vara mycket tryggare. Kanske att önskan för evigt skulle vara besegrad, men vi ser att den ständigt lever. Men vi vet också att den kan besegras och att våra minnen vinner över deras. Vår heder, er heder, över deras vanheder. Vår tro på människan som starkare än deras eftergivenhet till önskan. Ni visar att vi alla har det som gör starkare än dem. Och jag kan bara säga en sak för mig och jag tror för hela det övriga svenska samhället som finns här representerat idag. Vi tänker inte låta dem vinna. Tack vare er, kära överlevande. Tack. Oh.
darker. Kära överlevande, Ers Majestät, Excellencies, vänner. Först av allt vill jag tacka dig, Livia, för ditt tal. Och när du visade mig Auschwitz-Birkenau förra sommaren så var det första gången jag var där. Jag har besökt Yad Vashem i Israel, jag har besökt andra förintelsens minnesplatser. Men att stå där med David Auschwitz-port, se sorteringsplatsen där du och din syster Hedi skildes ifrån er mor. Att se den här röda boskapsvagnen som ni reste i, det tog mig hårt. Riktigt, riktigt hårt. Och även om man som individ bara kan uppfatta kanske en tusendel eller en miljondel av den rädsla, den skräck och den förtvivlan som den här platsen innebar för så många människor, så kan det räcka för att nästan krossa en. Vår resa, Livia, det är den resa som har påverkat mig mest som statsminister och som människa. Tack. Förintelsens dag är en dag av sorg. Sorg efter mödrar och fäder, farföräldrar, morföräldrar, vänner, älskade. Sorg över unga som aldrig fick bli vuxna.
barn som aldrig fick börja skolan. En del barn fick aldrig ens ta sina första steg. Sorg över familj, släkt, hela samhällen och sorg över sår som många av er bär inom er för alltid. Tyvärr är den här dagen också en dag av vrede. Vrede över den råa och avskyvärda antisemitismen som vi fortfarande ser i världen, i Europa, i vårt Sverige. Vi har sett den i attacker mot synagogor, mot rabbiner, mot vuxna och barn, i fanatiska slagord under demonstrationer, i debattforum, i kommentarsfält, i propagandafilmer. Och ibland när jag tar del av detta och när jag får rapporterna, så känns det nästan kvävande. Hur kan detta få ske? Hur kan människan inte ha lärt? Och inför det så känner jag en avgrundsdjup vrede, och jag vet att ni känner den också. Jag vill också att ni alla ska veta detta. Din säkerhet och den grundlagsskyddade rättigheten att utöva din religion, att bejaka din kultur, att vara den du är, att kunna leva öppet, tryggt och fritt med dina barn och de du älskar, det är min och vårt lands viktigaste uppgift. Gatorna ni går på är också era gator. Städerna ni bor i är också era städer. Er historia är Sveriges historia. Sveriges historia är också er historia, och vår framtid är gemensam. Sverige är ert land, och den demokrati som vi har byggt upp, den ska arbeta outtröttligt för att våra barn och barnbarn inte bara ska kunna fortsätta att leva de liv som vi lever, utan få någonting ännu lite bättre. Och därför så ska antisemitismen bekämpas med den samlade kraften i det svenska samhället. Demokratin ska bekämpa hatet innan hatet bekämpar demokratin. Idag och alla andra dagar ska vi säga aldrig igen. Och för att kunna bekämpa antisemitismen i Sverige så behöver vi se dess olika rötter. Den finns i högerextrema och nynazistiska grupper, och den behöver belysas och bemötas som de terrorister de är eller riskerar att bli. Den finns i vänsterextremistiska grupper som faller ner i antisemitiska argument och konspirationsteorier som på ett sätt som aldrig går att försvara eller bortförklara. Det finns i fundamentalistiska, islamistiska miljöer inspirerade av terrorsekter och fanatiker. Men utöver det så ser vi också antisemitismen hos vuxna och barn som har flytt hit till Sverige. Det är människor som inte alls behöver vara djupt troende, men som under hela sitt liv har blivit utsatt för antisemitisk propaganda. Genom berättelser, genom tidningar, genom tv, eller ofta orkestrerad och påhejad av de förtryckande regimer som de människorna har flytt ifrån. Och jag bryr mig inte om i vilken skepnad eller vilken form hatet visar sig. Var än antisemitismen finns, så ska den belysas och den ska bekämpas. Det mest grundläggande är att se till att hatbrott uppmärksammas och bestraffas. Att den fysiska säkerheten förbättras här och nu. Totalförsvarets forskningsinstitut har fått uppdrag att kartlägga den extremistiska propagandan på nätet, och vi kommer att stärka hela samhällets förmåga att bekämpa den. Säkerhetspolisen har fått större resurser för att förhindra både utländsk och inhemsk terrorism. Och för en månad sedan så inrättade vi ett nytt nationellt centrum mot våldsbejakande extremism, så vi kommer att ha en ännu större kraft att leda arbetet i hela landet.
Polisen har inrättat demokrati- och hatbrottsgrupper i Stockholm, Göteborg och Malmö och skapat liknande funktioner i alla polisregioner runt om i landet, och de får också ökade resurser att bekämpa hatbrott, inte minst de som sker på internet. Samtidigt så fördubblar vi stödet för att stärka säkerheten i trossamfundens lokaler. Vi gör stödet också bredare så att vi också kan stödja icke-konfessionella judiska föreningar. Vi gör fler verktyg tillgängliga, exempelvis mer användning av övervakningskameror. Och vi kommer att fortsätta att göra det som krävs. Jag vägrar låta odemokratiska krafter använda demokratin för att förgöra den. Och det här stora arbetet vi har framför oss, det kommer att lyckas därför att vi gör det tillsammans. Därför vill jag också passa på att tacka dig, Aron, och alla er som är engagerade i de judiska församlingarna, de judiska organisationerna. Jag vill tacka er för vår raka och konstruktiva dialog. Vi kan inte tacka er nog för det arbete ni utför. Men alla vi här inne, vi vet att det arbete som försvaret eller polisen eller ordningsvakter eller kameror kan göra, det är att lindra symptom, men inte bota sjukdom. Då ska antisemitismen besegras i grunden, och det ska den, så måste det ske i skolorna, i föreningslivet, i vårt civilsamhälle, i folkbildningen, i varje människas hjärta. Och jag är orolig för att det arbete som Göran Persson genomförde med Forum för levande historia, att det efter ett tag börjar tas för givet. Men det här är ett arbete som måste förnyas i varje tid, i varje generation. Och därför så ska vi fortsätta att driva arbetet i International Holocaust Remembrance Alliance för hågkomst, forskning, utbildning. Vi ska också anordna en ny stor internationell konferens om förintelsen här i Stockholm om 2 år. Därför arrangerar vi utbildningar och konferenser runt om i hela landet så att anställda i skolan ska lära sig att kväva rasism och antisemitismen i sin linda. Därför rustar vi elever i alla svenska skolor med kunskap om källkritik och ansvarsfull hantering av de digitala medierna för att kunna motverka antisemitiska konspirationsteorier. Och därför kommer vi också att förbättra det nationella utbildningsmaterialet för nyanlända hit till Sverige så att varje medlem av det svenska samhället förstår individens både rättigheter och skyldigheter, men också religionsfrihetens fundamentala roll och inte minst antisemitismens felaktighet och vidrighet. Jag vill också att många fler barn och unga, oavsett bakgrund, ska kunna göra den resa som jag fick göra med dig, Livia, och ska också få stöd för att besöka förintelsens minnesplatser för att kunna se med egna ögon, för att kunna känna, åtminstone försöka förstå. Det kan väcka känslor som är förkrossande, men det bygger också upp någonting starkare, någonting mer beslutsamt i en människas själ. Och vänner, det är en dag av sorg och av vrede, men det är också en dag av beslutsamhet. Och vi är beslutna att hedra alla de barn, föräldrar, älskade, förlorade som vi sörjer här idag. Men vi är också fast beslutna att i varje tid, i varje generation, i varje del av det mänskliga samfundet göra en sak gällande och klar. Aldrig igen. Aldrig igen. Aldrig igen. Tack.
Eders majestät, kära överlevande. Min farmor, Basha Gerson, överlevde förintelsen. Hon överlevde helvetet i Auschwitz-Birkenau i över 2 år. Det är ofattbart. I somras fyllde min farmor 94 år. I kväll sitter hon här med oss. Och jag är så tacksam att få ha henne här. Min farmor har aldrig orkat med att berätta om sina fasansfulla upplevelser. Men det finns andra överlevande som har orkat. De har outtröttligt rest runt bland skolor och utbildat elever om förintelsens grymheter. Om det industriella mördandet av judar, just bara för att de var judar. Idag finns det endast ett fåtal kvar som har ork att gå ut till skolor och berätta. Och vi har varit många som har ställt oss frågan: vad händer när de inte finns kvar? Det var av denna anledning som Adina och jag grundade föreningen Zikaron. Zikaron erbjuder högstadie- och gymnasieskolor gratis föreläsningar om förintelsen. Föreläsarna är tredje och fjärde generationens överlevande som förmedlar sina släktingars vittnesmål och för dem vidare. Alla våra föreläsare är fantastiska eldsjälar som ställer upp helt ideellt. Bara i dagarna når de ut till flera tusen elever. Jag vill rikta ett stort innerligt tack till er. Tack också till alla de som skänkt medel. Inte minst Mikael Bindefelds stiftelse till minne av förintelsen. Med ert stöd kan vi fortsätta vår verksamhet. Fortsätta att berätta om det personliga ödet. För vi behöver göra det. Det är så vi ser till att det inte händer igen. 6 miljoner judar. Det är en ofattbar siffra. Men när man får lyssna till det personliga ödet så fastnar det. Vi minns alla hur svårt det var att ta till sig av Syrienkrigets brutalitet innan vi fick se bilden på Lilla Land vid strandkanten. Min vädjan till alla politiker här ikväll är att se till att våra svenska skolor inte endast utbildar om förintelsen i stort utan också om det personliga ödet. Det är då det ofattbara kommer nära och griper tag. Med hjälp av Zikaron och min kusin Daniel sprids nu min farmors historia till elever runt om i landet. Om hur hon växte upp i en välbärgad by i Polen. Om hur tyskarna invaderade hennes hemland. Om hur hennes familj blev satt i ett ghetto. Om hur de blev kastade i fängelse. Om hur de deporterades till Auschwitz. Om hur hon blev separerad från sin mor. Om hur hon hittade ett sätt att överleva helvetet på jorden. Om hur hon, tillsammans med sin syster, blev satt i block 25. En barack för dem som skulle gasas ihjäl. Och om hur de, mirakulöst, lyckades undkomma döden. Om hur hon till sist blev befriad och mot alla oss hade överlevt. Och om hur hon kom till Sverige med en dröm om att judar här skulle få leva i frid utan hot. Men så är det inte idag. Med brandbomber i Göteborg
Och med en så utbredd antisemitism i Malmö och andra förorter att lärare inte ens vågar bjuda in Cicarons föreläsare. Och idag skulle jag aldrig vågat stå här om jag inte visste att det fanns gedigen säkerhet utanför. Men vi i Cicaron, vi kommer att fortsätta kämpa och berätta om dessa personliga öden i syfte att motverka antisemitism och andra former av främlingsfientlighet. För farmor, jag har lovat dig att inte glömma. Och du kommer för alltid vara min motivation i arbetet med Cicaron. Och älskade farmor, en dag hoppas jag kunna sitta med mina barnbarn och berätta för dem om ditt öde. Om din dröm att få komma till Sverige utan antisemitism. Och jag kommer att berätta om en tid i slutet av 2010-talet när det inte var så. När judar i Sverige var utsatta för hat och hot. Men också om att det fanns många som kämpade emot. Om Cicarons föreläsare, om er styrande politiker. Och farmor, jag hoppas kunna säga till mina framtida barnbarn att det fungerade. Jag hoppas kunna säga att vi lever i ett Sverige utan antisemitism och där vi har sett till att förintelsen aldrig glöms bort. Tack. Prime Minister, Excellencies, heads of Jewish community, dear survivors, today across the globe we commemorate the liberation of Auschwitz, which revealed to the world the full extent
of the most horrific crime ever committed against humanity. The cold-blooded murder on an industrial scale of one-third of the world's Jewish population, who were killed for no other reason than being Jewish. But anti-Semitism did not start nor end with the Holocaust. It started in the ancient world because of religious differences. In the modern era, religiously motivated hatred has become less common, while ethnic and nationalistic motivations are growing stronger. All of this resulted in the most horrific genocide known to history, the Shoah, the Holocaust. Since the establishment of the State of Israel 70 years ago, a new type of anti-Semitism has risen, where Israel is seen as the Jew of the world. As traditional anti-Semitism is no longer politically or socially acceptable in the West, Israel is easy to use as a so-called legitimate target. This does not mean that all criticism of Israel is anti-Semitic. However, when the Jewish state of Israel is criticized in international organizations more than all other nations of the entire world combined, this is an obvious discrimination against the Jewish state of Israel, disguised as a political argument. The same goes for the discriminatory and clearly anti-Semitic BDS movement, which only singles out the Jewish state of Israel for boycott out of all nations in the world. Indeed, according to the working definition of anti-Semitism developed by the Swedish-initiated International Holocaust Remembrance Alliance, the IHRA, anti-Semitism clearly includes, among other things, and I quote, denying the Jewish people the right to self-determination by claiming that the existence of the State of Israel is a racist endeavor, applying double standards by requiring of it a behavior not expected or demanded of any other democratic nations. These are merely some examples. We hope that the Swedish government, which has taken a strong and decisive stand against anti-Semitism, which is highly appreciated, will also adopt the full text of the IHRA definition of anti-Semitism in its entirety, just like Britain, Austria, Germany, Romania, Bulgaria, Latvia, and Israel has done. We owe it to the millions of victims of the Holocaust to fight anti-Semitism in all of its forms. Thank you very much, and shalom from Israel. Eders Majestät, Excellencies, Professor Bauer, kära överlevande och vänner. Tänk om byggnader kunde tala.
Då skulle den här synagogan ha en del att säga just den här dagen. För den ingick i Hitlers utrotningsplaner. Också svenska judar skulle utrotas. Människor och byggnader, kulturer, språk. Det framgår av underlaget till Wannsee-konferensen. Det är sammanträde som beslutade om genomförandet av förintelsen. I det underlaget finns en förteckning på de länder där 11 miljoner judar levde och vilka skulle mördas. På den listan finns också svenska judar. Vi har framförallt amerikaner, britter och ryssar att tacka för att dessa planer inte kunde fullföljas. Annars hade säkert den här synagogan varit jämnad med marken. Men nu står den här som ett minnesmärke över en svunnen tid. En av de enda kvarvarande i sitt slag med förlagor i Mainz, Berlin, Hamburg, Dresden, de är borta. Nazisterna tyckte särskilt illa om synagogor som just den här. Liberala synagogor som restes i slutet av 1800-talet för att frambringa moderniteten och befästa dess ideal. Drömmen om ett samhälle där alla individer har samma värde och rättigheter. Ett samhälle som tillåter minoriteter att verka med komplexa identiteter och lojaliteter. Denna synagoga restes 1870, samma år som svenska judar fick fullständiga medborgerliga rättigheter. De blev svenska judar. Med flera identiteter och lojaliteter. Det var föreställningar som Hitler inte stod ut med. Nazismen byggde på och bygger på total lojalitet med en ledare och ett folk. Nu är upplysningstidens ideal och de demokratiska institutionerna återigen under attack. Beprövad vetenskap, fakta och kunskap, det är områden som ifrågasätts. Antisemitismen är på frammarsch. Och denna gång vet vi hur illa det kan sluta, för vi har facit. Vi vet vad nazismen är för en slags ideologi. Vi vet att den tänjer och testar demokratin i syfte att förgöra den inifrån. Så nu måste vi återigen kraftsamla och göra allt vi kan för att tränga tillbaka historierevisionism och antisemitism. Och det ska gå. Vi gjorde det i slutet av 90-talet med Göran Perssons viktiga initiativ. Om detta må ni berätta. Bildandet av Forum för levande historia, Stockholmsdeklarationen och med det internationella nätverket IRA. I det arbetet spelade professor Yehuda Bauer en betydelsefull roll som rådgivare. Och därför är jag så glad och tacksam att ta med honom här idag. Minnesdagens devis, vi får aldrig glömma, det är en uppmaning till handling. Och det är de överlevande själva ett så bra bevis på. Som har rest land och rike runt för att varna svenska skolungdomar för nazismen. Så bästa sättet att hedra förintelsens offer, det är ett löfte. Ett löfte om att vi ska göra allt vi kan för att föra deras vittnesmål vidare. Varje dag, hela året. Därför är denna minnesdag en särskild dag. Varje dag. Tack.
Your Majesty, Mr. Prime Minister, Madam Minister, and Ingrid Lomfors for the great work of Levanta Historia is doing. Dear friends, I think it is true to say that there had been no war, there would have been no Holocaust. No war, no Holocaust. The war was a necessary, though not a sufficient, condition for the outbreak of the Holocaust. Who wanted a war? Not the Soviets. They would have sold all the Russian mothers in order to not to fight the Germans in 1939. Certainly not the British and the French or any other European country. The only country that wanted a war was Nazi Germany. Why? In 1936, they had overcome the crisis, the economic crisis. The production in Germany reached the level of 1929 before the crisis. Unemployment was down practically to no value at all. So why did they want a war? There were plenty of diplomats and journalists in Germany at the time. Unanimously, they reported that the German population believed Hitler when he said that he would restore Germany's greatness without a war. Germany would again be the central power in Europe, yes. The Versailles Treaty would be overcome. But you don't need a war for that. They believed him. The business community, the manufacturers, the traders, we now know from the archives of these industrial establishments, commercial establishments, there was no pressure at all from the business community on the leadership of the Nazi Party to start a war. They were doing very well. They were expanding into Southeastern Europe, despite the ideological enmity to the Soviet Union. They were conducting a marvelous trade with the Soviet Union. They were supplying the Soviets with machinery and industrial goods. And they were receiving the grain, the coal and the iron and the steel from the Ukraine and the oil from the Caucasus. So why did they want a war? Did the German army want a war? Well, the German army certainly was not a pacifist organization. They would have loved to eliminate Czechoslovakia. But in the summer of 1938, when the crisis around Czechoslovakia began to break out, it looked for a while as though France, Czechoslovakia, and the Soviet Union, who had military agreements between them, would hold on to the agreements, and Germany would have to fight a two-front war. And the commanders of the German army, the chief of the general staff, General Ludwig Beck, resigned because he thought that Germany would lose a war. And he organized a putsch against Hitler in July and early August 1938. They sent delegates, emissaries, people like the former mayor of Leipzig, Karl Gerdeler, people like German diplomats who were nationalists but against Nazism, to England. They talked to the British Foreign Minister, Lord Halifax, and his main advisor, Lord Vansittart. And they said, we are preparing a rebellion against Hitler. And the British diplomat said, we rely on Herr Hitler
and not on some Prussian generals. Chamberlain and Daladier, the prime ministers of Britain and France, yielded to Hitler on the Sudeten crisis. And of course, with the success of Hitler, the preparations for a putsch were ended. You don't rebel against a successful dictator. By the way, the people who organized the putsch, with Ludwig Beck at their head, were the same people that tried to kill Hitler in 1944. Beck was supposed to be the prime minister of Germany if Hitler had been killed. Now, the German army certainly was a very violent group of people, yes, the heads. And they did not want a war, not because they were against war, but because they were afraid they would lose the war. So it wasn't the German army that pushed Hitler to war. It was the other way around. Now, do we have some documentation that shows us why the Nazis wanted the war? I think we do. Now, I'm not in favor of monocausal explanations, only one motivation. But I think there's a very major motivation in the documents that we have. You see, in October 1936, Hitler declared that there would be a four-year plan, economic plan, to prepare Germany for war, headed by Hermann Göring, number two in the Nazi hierarchy. So 2 months before October 36, Göring asked Hitler to give him instructions, not only what to do, how much coal, how much iron, how much steel, how many ships, how many guns, how many planes, but also the reason why we want a war. And on the 22nd of August, 1936, Hitler gave Göring a memorandum, the only memorandum he ever wrote himself. It survived the war, it was found in Göring's papers in 1945. It appeared in Nuremberg trial documents. It was published in German, in English, in French, and in Russian in 1977. You can read it. And he said there, in his inimitable language, because Hitler didn't know German, the German that he used was terrible, terrible. And he says, "The world has been drifting towards a new conflict, whose most extreme solution is named Bolshevism, but whose content and aim is only the removal of those strata of society which gave the leadership to humanity up to the present, and their replacement by international Jewry. I wish only to record my conviction that this crisis cannot and will not fail to arrive, and that Germany has a duty to make its own existence secure by all possible means, for a victory of Jewish Bolshevism would not lead to a Versailles Treaty, but to the final destruction, even the extermination of the German people." This was not propaganda. This was a private instruction which was not supposed to be published by number one to number two. And he repeated that publicly on the 30th of January 1939 in a speech to the Reichstag. And you can view it because it was filmed by the Nazis. And there he said, quote, "If the international Jewish financiers in and outside of Europe should succeed in plunging the nations once more into a world war," in other words, the Jews caused World War I,
once more into a world war, then the result will not be the Bolshevization of the earth and thus the victory of Jewry, but the annihilation of the Jewish race in Europe." Unquote. So the Jewish financiers, you see, are the same as the Jewish Bolsheviks in Moscow. It's one conspiracy that wants to rule the world. It's based on the same ideas as the Protocols of the Elders of Zion that were published in 1903 in Tsarist Russia. A world Jewish conspiracy. They had to invent that, and they believed in it. Am I saying that World War II broke out because of anti-Semitism? Well, yes, to a certain degree. Not the only reason, but a main reason. And that war, as you well know, cost the lives of 35 million people in Europe alone. 5.6 to 5.7 million of whom were Jews who died in what we now call the Holocaust. But 29 million were not Jews. They were non-Jews who died not because of the Jews, but because of the hatred of Jews. Is that not a good enough reason to oppose anti-Semitism? Not only by Jews, but by non-Jews. If you don't realize the past, you are condemned to repeat it. What about the Lebensraum, the living space? Isn't that a reason? Well, yes, of course. The Nazis wanted to rule Europe. In order to do so, they thought that trade was not enough. They had to conquer Ukraine because of the breadbasket there, because of the coal and the iron and the steel, because of the oil of the Caucasus. But who controls these areas? But the same Bolshevik Jews and the Jewish Bolsheviks in line, in alliance with the Jewish capitalists in New York and London and Paris, that ruled the Ukraine and the Caucasus, to the struggle for the living space was the same struggle as a struggle against the so-called Jewish world conspiracy. Antisemitism is not a Jewish illness. Antisemitism is a non-Jewish illness. It exists only in monotheistic societies, in cultures developed by Christianity and Islam, and Judaism before that. There is no, there never was, antisemitism in polytheistic societies. Not in India, where there were three large Jewish communities for hundreds, and one of them for thousands of years. Not in China, where there was a very large Jewish community until the early modern period. Not in Indonesia, not in African countries. Only in monotheistic societies, because in monotheistic societies, the most extreme form of theology, by no means shared by everyone, said that if you don't believe what I believe, you will roast in hell for all eternity. And so there was the exclusiveness which advanced the hatred of Jews. It's not a genealogical thing. If you go in the streets of Tel Aviv or Jerusalem, you see white Jews, black Jews, brown Jews. In Israel, actually, a majority of brown Jews. And if there were blue and green people in the world, there would be blue and green Jews. We are about as pure a community as any
Stockholm street poodle. It's not genealogical. It's the culture, the civilization, the religion, the belief systems. In quarrel, Jews always quarrel with each other. It's one of the reasons why there can never be a conspiracy of Jews, because they will never agree on one. But the Jewish civilization, the Jewish culture as it developed, was not a cause for anti-Semitism everywhere, by any means. In most places, at most times, Jews were not persecuted. There was latent anti-Semitism in many places, but there were places like, for instance, Georgia in the Caucasus, which was a Christian state, Christian society, where the Jews lived probably from before the destruction of the Second Temple. There was never a movement against Jews in Georgia. It's an example. There was never, until now. Now it's different. Anti-Semitism in the old Jewish community of Tunisia, in the Muslim world, and on the island of Djerba in Tunisia, there has been a Jewish community for close to 2,000 years. They were never attacked because of their being Jewish, not under the Muslims. So it's not necessary, you see, but it exists. And anti-Semitism is something that it comes up again and again and again, and then it becomes a movement, a worldwide movement, nationalism, racism, and we live with it today. It's part of a general world picture, of a global picture, a trend against ill, against liberalism. What do I mean by liberalism? By liberalism, I mean a democratic structure that protects minority, not only the rule by a majority, which can be changed from minority to majority, but a protection of minorities. I mean by liberalism, gender equality, independent judiciary, free press, free expression, something that we think comes from the French Revolution, and part of it does. But in actual fact, it's based on Athens, Rome, and Jerusalem. Athens, the philosophy and the art. Rome, law and order. Jerusalem, the moral values of the prophets, which are the basis of any moral values, communal, state moral values today. It's not that the Jews followed their own prophets, they didn't. It's not that in the Jewish tradition there is no terrible attitude to others. It does exist there as well. But the Jewish civilization produced some of the most important values, positive values, that we try to defend today and which are being attacked today all over the place. From so-called communist China, they have no idea what communism is about. From communist China, through dictatorships in Southeast Asia, through the horrors of the Middle East, not Middle East, Muddle East, to the autocracies of Russia and the tear of the countries that used to be the Asian part of the Soviet Union, the illiberal parts of Eastern Europe today, dictatorships in
Ethiopia, Eritrea, Togo, other places in Africa. Venezuela, in South America. The problems in Nicaragua and Guatemala. Right to Washington today. A trend of illiberalism, of opposition to liberalism, to those liberal values that I mentioned before. And we have to stand against that because it is our interest to do so. The Holocaust was an attack on the Jewish people, obviously. The specificity, the Jewishness of the Holocaust is obvious to everyone. Is it really? Who was deported to death in Treblinka? Jews were not deported to their death in Treblinka because they were human beings. No, human beings were deported to Treblinka because they were Jews. And the Jewish specificity of the Holocaust is the universality of the Holocaust. The Jews were and are human beings, part of humanity. When the Nazis killed Jews, the Nazis killed humanity. There is no contradiction between the specificity of the Holocaust as a Jewish tragedy and the universality of the Holocaust that has a meaning for the whole of humanity. We have to choose. When we commemorate, we have to choose. It's not that the people who died in the Holocaust were all angels. No, they were ordinary human beings with all their failings and their hopes and their despair. And when we do that, we have to be very careful in what we do. We should not talk in their name too much because we are not they. They are no more. But we are heirs of a civilization. We are heirs of a great community, a great small community. We have to choose between liberalism and the opposite. You see, there is the possibility of Jews, it existed for hundreds of thousands of years, to exist, to live in anti-liberal societies. Jews have lived in anti-liberal societies for tremendously long periods of time. Today this is no longer possible. With the development of technology, with the hate over the internet, with the propaganda, when radical Islam, that's not Islam, that's radical Islam, attacks the Jews in the most horrible way, repeating Nazi ideology. When this happens, it is quite clear that Jews can possibly exist in unliberal, illiberal societies, but they cannot live in illiberal societies. And we want to live. We want to be part of a humanity that is worth living for. So we have a choice. Every one of us has a choice to fight for a world, not a good world, that's impossible, but for a world that will be just slightly better than the world in which we live today. Thank you.
De sörjandes kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemeraba ve'almad yivrachi hote ve'yamlich malchote v'chayechon v'mechon v'chayit chol beit Yisrael ba'agala v'zman kariv v'imru amen. Yehe shemeraba mevorach le'olam ul'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitrumam v'yitnase v'yithada v'yitale v'yithalel shemed kudsha berichu. לאלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמרם בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Kära vänner, jag skulle vilja avsluta den här väldigt fina ceremonin med att tacka er alla som har kommit hit. Alla ni som har varit med och talat. Jag skulle också vilja tacka alla ni som har hjälpt oss i judiska församlingen. Dels inom judiska församlingen, John, Gunilla, Birgitta och alla andra. Men också alla de organisationer som har varit med och ordnat det här. Tänk på Forum för levande historia, Föreningen för intelsens överlevande, Svenska kommittén mot antisemitism, Föreningen Folkets hus och parker och Judiska museet. Det som kommer ske nu är att vi tillsammans kommer att gå förbi monumentet här utanför. Monumentet här utanför
som rymmer 8500 namn på släktingar till överlevande som har kommit hit till Sverige. Det vi kommer göra är att den här processionen kommer ledas av hennes majestät drottningen, av Livia Fränkel och av statsministern. Så att vi väntar, vi sitter kvar här och så väntar vi på att personerna här går ut först och sen följer vi efter och så går vi längs med monumentet. Låt mig avsluta med tackar alla och önskar alla en glad vecka. Shavuot.